Jag ska smaka på den här lilla tripplan. Oj! Nej, jag vågar inte. Vi får plocka upp det. Har du någon plastpåse? Jag har en hundkackapåse här. 500 spänn böter. Absolut, och så trottar vi tillbaka bajset in i hundägaren. Fuck 500 spänn, dödsstraff. På hundbajs. Gaskammare. Metangaskammare. Eller sen är det en sked åt oss och en sked åt dig. Nej. Inte alls en sked åt oss. Nej, det låter äckligt. Vad Och ska nu du gör ha? vi så här, på det här sättet fattar beslut om obetydliga detaljer. För att få en liten uppfattning om det så ska vi göra följande. Fan, jag ska börja med det. Jo. Förlåt, fan. Det var... Direktör, genom att locka Ingo... Genom att locka Ingo... Genom att locka... Har du snorat klart där? Nej, jag har jättemycket snor när Jag har ett flyger. band här som du kan sitta med. No. Okej. Okej, men häng kvar. Nej, gå in. Nej. Genom att locka in... Okej. Sen ska vi ställa oss frågan, vem är din... Det är så vi rullar. 2 lax 10, ja. Jag vet inte vad det där betyder. Det kändes gett i ögonblicket. Okej, men vi tar en Jag får till sparken. med... Jag ska cykla av med det här, tror jag. Cykla av dig det här. Ja, cykla till jobbet. Ja, jag åker efter Mårten. Jag väntar på limousinen. Och se att huruvida vi kan få stadsstyrelsens förtroende. Skulle du inte säga någonting? Dålig idé. Den här vägen, Magnus. Direktör. Tack.